Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Fortnite står på schemat, alla våras älsklingsspel. Jag kan inte prata då för jag är sjuk. Vecka 27 det här året som sjukling. I alla fall, idag gott och folkom. Ska vi göra lite quests som ni ser här, så har jag ju inte låst upp. Inte ens halvvägs. Jag har inte ens kommit halvvägs in i avatar. För jag har inte låst upp tillräckligt med cheese. Ost. Men jag har massa quests kvar att göra. Så jag tänkte vi skulle ta och... Vad är det här du vet? Open the fire chakra to unlock. Jag har inte ens öppnat några chakras här. Så vi ska göra massa quests idag tror jag. Om vi kan bara få tummen ur. Men gott och folkom. Det är mer... De har ju totalt gått bananas i itemshoppen igen. Det är mer... Det är så mycket skins i itemshoppen nu. Så vill ni supporta mig när ni köper någonting så får ni jättegärna göra det. Chris Whippet att göra det. Jag ska ju faktiskt göra så att jag köper den här rackaren idag. Kan ju vara en av de coolaste. Om inte det coolaste Marvel-skinnet som har släppts faktiskt. Skulle jag gissa på. Kan equipa den där också. Den ska vi equippa. Den ska vi också equippa. Sen stod det att det var selectable style här. Så jag undrar, vad är det som är selectable med den här? Ah, det är grönt eller all black. Einherjar commander eller hela Odinsdottir. Ja, den gröna var ju faktiskt fetare. Det var det faktiskt. Så jag med det. Det fanns mängder andra skins också som jag skulle vilja ha. Som jag får ta och köpa någon gång. Ellen Ripley till exempel. Ikonskinnen har ut igen. Bugga ute. Bugga har vi inte. Vi borde egentligen köpa bugga. Nej, vi skiter han. Vi köper den andra. Nu gott och fullkom. Ska vi ta och hoppa in i en match. Göra lite quest och bara må. Vi ska bara må bra helt enkelt. Här är någonting. Firebending! Light campfire. Okej. Okay. Destroy cabbage cart. Cabbage cart with firebending. Deal damage to opponents with firebending. Okej. Fire slam. Fire sweep. Oh my god, det är ju... Oh nej, det är på nära håll vi ska använda den här. Oh nej. Där har vi en. Ja. Okej, så ska vi upp här igen då. Oh my god! Oh my god! Jag visste inte att firebending var... Jag trodde det var close combat only. Det är det ju inte. Uppenbarligen inte. Oh my lord. Åh! Oh! Oh nej, nej, nej! Hallå? Det där vill jag ju inte göra. Jag behöver göra lite fire damage på er, snälla. Oh my lord! Ah! Hit här, vet du. Nej, det där trodde jag var en bot. Är inte det där en bot? Vi kollar. Nej, det var inte mot. Roligt! Roligt! Air jump. Deal damage to opponents while ranged. With ranged weapon while airborne. Aha. Så... Egentligen bara när man hoppar då. Man behöver inte ens använda den här. Okej. Okay. Jäklar vad man kan ta sig långt med den här. Vad är det här då? Firebending! Ja, den behöver vi också. Oh my god, hur använder man det? Varför träffar den inte någonting? Du är en bot! Eller? Nej, du gör det faktiskt inte. Underbart. Okej, okay, kan inte du heala lite? Om du healar upp lite. Oh my lord, vilken jävla skit alltså. Det här var riktigt bedrövligt.
Ja, det var riktigt bedrövligt. Firebending är så dålig alltså. Oh my god, kan jag bara... Oh my lord, släpp! Sluta! Herregud. Det är så dålig den här firebending. Jag vill inte dö här nu. Det här är inte en människa som jag vill... Eller vänta nu. Det här är en människa som jag skulle kunna tänka mig att använda det här på. Definitivt en människa som jag skulle kunna tänka mig. Oh. Oh my god! Oh my lord, du driver! Oh my ass! My ass att jag ramlade ner där och tog 99,9% fall damage. Okej, men då vet vi i alla fall om det. Om man använder sin firebending så flyger man fram. Jag stod på kanten, kastade, flög fram. Air jump at the windmill. Och så deal damage. Gud, hjälpa. Vi ska hitta någon. Vi ska träffa någon med en rock också. Nu vet ju jag att det finns en sån här nere. Snälla, kan jag bara få... Nej, men snälla, kan jag inte bara få... Ja, du ser, vet du. Kan jag få hoppa upp här? Jag känner mig som en bot ibland när jag spelar detta spelet. Men du vet... Wow, det där var coolt. Hur träffar man med den här? My god, ofta inte det där var en träff. Okej, jag har uppenbarligen en bot här borta och jag får inte ens träffa den människan. Hur är inte det här en träff? Alltså, hur var inte det där en träff? Titta här nu. Där! Ja, okej. Okay. Man måste alltså... Det är ingen splash damage whatsoever på den här. Bra att veta. Firebending. Sluta döm mig. Det är inte så jag skrattar. Jag har så jävla ont i halsen så jag kan inte skratta på annat sätt. Jag får där bara... Gå och lägga mig efter ett avsnitt kanske. Deal damage with firebending. Det är den jag håller på med. Deal damage to opponents with ranged weapon while airborne. Då borde jag kunna göra så här. Hopp. Kunde jag inte. Sluta nu. Nej! Nej! Hur kunde jag missa så många skott? Snälla säg att det är en bot så jag slipper den här questen. Där är du. Gud, vilken... Vad är det här? Vad är det här för någon grej? Oh my god. Skärp dig. Hur gör man det här då? Okej, det funkar inte. Oh my god! Oh my god, jag kommer dö här. Nej, det kommer jag inte. Ah, firebending! Firebending är bara bra när man... När man får fightas mot bottar. Vänta nu, vad var det jag skulle göra förresten? Jag skulle... Där. Det är ju här. Åh, här uppe har vi en bending. Ursäkta, vad var det? Visit shrines of every element. Now we need water. Water is outside the circle. We are doomed there. Alltså. Goddammit. Skulle jag skjuta någon eller vad var det? Just det, fire damage, såg jag.
fan! Kan man inte bara få döda någon med firebending? Ja, skitsamma. Vi är ett steg närmare vårt mål. Där har vi någonting. Säg att det är fire. Ja, det var fire. Snälla, säg att det finns en earth kvar här. Nu fick jag waterhealing-grejen. Vad fan var det där om? Oh, yes! Kolla nu då. Got him! Got him! Åh, det här är en bot. Det är jättebra. Det är jättebra. Jättebra, så jag kan göra lite damage på dig. Oh my lord! Sluta! Herregud. Kommer du shoppa mig nu, eller? Shit! Det var dumt. Ja, okej. Vi är så nära på att få det här skinnet. Vi är så nära på att få den här appaglidern. Jag behöver bara göra några quest till. Bara några quests, sen skippar vi alla andra. Jag tror nog av alla quests i Fortnite, än så länge, så tror jag de här har varit de drygaste med de här... Vart är det bråk? Har jag en firebend i festen? Det har jag inte. Shit. Här var det då. Mannen! Då har jag en firebend. Oh my god, jag står mitt emellan två bottar. Oh my god, god, oh my god, oh my god. Kan jag få äta? Kan man göra sönder? Kan man inte få göra sönder? Oh my god. Det är så stökigt just här alltså. Det är så stökigt just här alltså. Kolla, jag kommer en bot till, vet du. Där stack du, ja. Grejen är att jag har för fan inget. Jag vill verkligen inte göra damage på dig med den här. Ah! Låt mig vara! Gud, vad stökigt det här är. Okej. My god, det är någon jävla kollega till den nissen också. Det här är så dumt, va? Hur mycket folk är det omkring här nu? Oh my lord! Du driver. Spring du, spring du. Run, you fool. Nej, men skärp dig.
Vet du vad jag vill ha? Jag vill ha den där trucken som är borta nu. Goddammit. Med healing. Åh, herregud. Okej, okay, en. Brukar det inte vara två i de här? Minst. Där. Nej, det är bara en och en. What? Okej, okay, tack. Vilken golod jag har. Jag kan säga så här, det är helt sjukt att jag ens lever. Det är helt absurt att jag ens lever här. Hur lever jag ens? Hur lever jag ens? Hur lever jag ens? Är det någon som kan berätta det för mig? För jag behöver sätta mig ner och lugna mina nerver lite här. Nej, det är någon här inne. Okej. Okay. Jag vet inte hur mycket fire damage vi behöver göra, men... Nej. Det är så mycket folk här. Du driver. Oh my god. Oh my god. Du klarade dig. All cred åt dig. Men du har typ inget liv. Och så fick jag väl inte in någon smäll med firebending eller? Ja, men det är perfekt. Allt är som det ska. Vart är den här jävla nissan nu då? Vart är kortet? Det är borta. What the fuck, man. Oh my god. Oh my god, du kan inte bara få träffa. Hallå? Kom igen. Kom igen. Kom igen. Oh my la. Oh my god. Oh my god. Oh my god! Ofta du träffar mig med en snipe. Efter att ha tagit mig 3 timmar att döda en bot. Oh. Hallå? Ge mig. Ge mig. Hur ligger vi till nu då? Vi behöver träffa någon en gång till. Jag behöver träffa dig en gång bara. En gång, snälla. Låt mig träffa dig en gång bara. Kom igen. Ja. Ja, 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 ja! Jag fick träffat någon. Jag träffade någon. Jag träffade någon. Jag träffade någon. Airbending. Behöver den till någonting? Jag tror det. Vi skulle använda den till någonting, va? Use damage within 30 sekunder. Use... Fan, vad stod det? Use air wheel. Den damage opponents within 30 sekunder. Okej. Okay. Finns det någon banan här man kan använda, eller? Hallå? Banan? Här. Healing. Nej! Vad hände där? Varför avbröts den? Oh my lord, vad fan var det för bullshit? Kan man inte... Nej. Hur ska jag använda airwheel? Så här. Okej. Okay. Titta på mig nu då. Där. Ah, so close, dock. Har det gått 30 sekunder än? Fan, då måste jag göra den igen. Ja! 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 I've done it! 3, 2, 1, pika! Sluta nu.
ofta. Jag kommer, man ska göra en 360 killshot och så blir det tvåa. Ja, jag är nöjd i alla fall. Jag fick... Nej, öppnade jag inte den sista chakran där. Och du driver. Den klarade jag av. Nej, det gjorde jag bannade mig inte då. Okej. Den här är klar nu i alla fall. Nej, kolla vet du. Jag gjorde... Jaha, okej. Complete light chakra quests to open. En av fyra. Jag behöver ha fyra stycken. Okej, men vi har klart om något folk. Och så återkommer vi när vi har fått den här åtminstone. Så att ni får se att jag får min lilla appaglider. Nej! Men hur? Varför är ni fyra pers på väg mot den där? How about no? How about no? Nice. Jag tror jag är klar nu. Med den, i alla fall. Tror jag i alla fall. Why you do this? Åh, tack. Ja, du dör där nere. Ett skott sen är du död. One shot. Oh my lord. Ah, yeah boy. Du är också snart då, tror jag. I luften. I lufta. Woo, woo, woo. Där satt den. Tada! Ong, Katara, Sukun, Tof. Stage 6 of 6. Open 6 chakras. Och unlock the appaglider. Det var väl nice. Var inte det ganska nice? Jag hoppas att jag fått appaglider nu då. Där har vi den ju. Hallå appa. Ja. Jag är så förkyld va. Men vi har i alla fall fått våran appaglider. Där har vi dig. Rackarns bananer. Titt på den där alltså. Anyhow. Gott och folk om. Tyckte ni om den här videon? Glöm inte att lämna en fet tumme upp. En liten kommentar. Prenumerera. Och kika in nästa avsnitt som kommer där på kanalen. Imorgon kanske. Eller nästa dag. Vi får se. Ha det bra. Hej då.